Hej och välkomna till en ny 90 GQ-video. Och jag har jobbat lite grann här nere. Det här är episod 103. Och ja, det var ett tag sedan nu. Så det är dags. Här inne har jag grävt. Ni kanske kommer ihåg vad som hände i förra episoden. Jag sprängde upp ett ställe för att ja, kunna använda min TNT till någonting. Men det gick mindre bra. Och istället så... ja, alltså istället för att springa upp allting så typ lämnade vi stora bitar överallt som är jättejobbigt att ta bort. Men jag har tagit bort nästan allting nu. Jag har tagit mig upp ett par gånger bara. Och nu har jag faktiskt en stege så vi kan ta bort det där. Men ja, väldigt stort hål. Och vi har såklart då ett hål i taket också så att vi kan ta oss, vad heter det? Så att vi kan faktiskt se någonting här. Annars skulle det varit väldigt mörkt. Så... jag tänker bara gå ner här. Vad jag funderade på att vi har så många hål i väggarna. Och det är väldigt många som inte är så himla roliga. Det är inte några grottor eller någonting. Det är lite synd att det inte är grottor. Om det vart grottor så skulle jag... ja, större hål än det här. Så skulle jag... aj, jädrar! Au! Vad händer? Aj! Sluta! Au! Åh, oh, herregud. Mina skor tar så mycket skada. Om det var större grottor så skulle jag kunna typ lägga staket för det. Och så skulle det se fett coolt ut när det liksom gick runt monster där inne och sånt. För ja, när man väl går ner för det här hela det här stället så skulle man se massa monster vid kanterna. Och som sitter och bara tittar på en och bara... och det skulle se lite ut, mer ut som en mine. Än om jag tar bort allt sånt och bara... och bara göra det helt platt, om ni förstår vad jag menar. Lite mer... ja, inte handgjort ut, vilket... på min säsong 6 värld så gjorde jag en sån som faktiskt såg typ endast handgjord ut. Och jag tycker om det, men jag känner att det skulle vara kul att mixa upp det lite grann. Men jag är inte helt säker än om jag kommer göra det, för att det finns inte så många som är stora. Liksom, dessa är också ganska små. Den där är ganska stor där uppe, men det är ändå ganska små hål i väggarna, så jag vet inte om jag vill göra det. Kanske, vi får se. Just vad skulle det ju kunna se ut så här, vi kan testa en gång. Man skulle också kunna använda iron bars, jag ska testa det med, men jag ska testa staket först. Jag tror det skulle se ganska coolt ut. Ja, jag tror det skulle kunna se väldigt coolt ut. Men då måste jag ändå liksom försöka reglera det lite grann så man inte har liksom allting. För dessa små grejer liksom, det skulle bara vara precis vid väggen då liksom. Så det skulle jag behöva fylla igen, typ det här också. Men ja, vi får se. Möjligtvis. Vi kommer inte jobba på detta idag dock, antagligen. Eftersom att, ja, jag har fortfarande ganska mycket att bestämma här. Här skulle det vara ganska coolt att ha det. Men vänta, jag vill faktiskt testa iron bars. Om vi har iron bars här inne istället. Vi har en lampa här bakom också, inte lampa men... lite sten... och då såklart skulle inte detta vara här. Så har man iron bars. Och sen upp till taket. Sådär. Får se hur detta ser ut också då. Det borde nog se ganska coolt ut, känner jag. Alltså mycket mer som att man är under marken. Ja, det ser ganska coolt ut. Jag vet inte vad jag tycker om bäst dock. Det är lite svårt. Man kanske måste bestämma det när jag väl har börjat på vägen ner också. Eftersom att den är ganska viktig. För jag vill ha en vanlig trappa ner. Jag vill inte ha typ som man droppar ner och sen klättrar upp för den här grejen här. Utan jag vill ha en vanlig trappa ner som går i en spiral runt hela grejen. Så att det ser ut lite som så här ett hotellrum. Eller inte hotellrum, hotellobby. Fast grejen i mitten som liksom har rum till allting. Jag vet inte om ni förstår vad jag menar, men ja, det är vad jag tänker mig i alla fall. Här skulle det vara ganska coolt att ha ett stort sådär iron bars grej bara. Ja, ja, i alla fall. Klar med det här stället. Här är ganska mycket saker nu, väldigt mycket trä. Vi kan faktiskt ta med det. Eller vi kan lämna lite grann. Vi kommer behöva lite trä här, men vi kommer behöva mer oak än någonting annat. För vi kommer antagligen använda oak-trä för det mesta här. Så, jag behöver nog ingenting härifrån, nej. Glöm inte att gilla videon heller. Det är massor, så ni får gärna klicka på gilla-knappen. och just det, för några dagar sedan laddade jag upp en
vlogg. Jag vet inte varför, men det var inte så många som tittade på den, kändes det som. Det var liksom, jämfört med vanligtvis, så var det väldigt få. Och det är lite konstigt, så om ni inte har sett det, jag antar det för att YouTube hade lite problem med subboxes just då. Om ni inte har sett den, gå och titta på den. Stockholmsresan heter den. Det var över en liten resa jag gjorde i Stockholm på påsklovet. Den var jätterolig. Och det är en bra vlogg, tycker de flesta i alla fall. Och det tycker jag med, jag är nöjd. I alla fall, jag vill säga en liten sak här uppe. Det var för två episoder sedan, alltså episode 101, så gjorde jag den här grejen här uppe så man kan stänga av farmen. Och det var väldigt många som skrev i kommentarerna: varför gör du på detta sättet när allt du behöver göra är att göra så att allt vatten är igång samtidigt? Alltså så att allt vatten ligger på spawning padsen så att de inte kan spana. Och jag tänkte förklara varför jag gjorde så och varför det inte går att bara göra all vatten på allting. Så först måste jag förklara lite grann. Jag ska gå in här, kanske här. Det är nog bra. Så som ni kan se här just nu så har vi vatten, inget vatten, vatten, inget vatten, vatten. Och det är speglat på andra sidan, så snart så kommer det här försvinna. Och då kommer det vara... Nu försvinner det. Då är det vatten, inget vatten, vatten, inget vatten, vatten, inget vatten, vatten, inget vatten, vatten och inget vatten. Och det är för att maximera antalet block som monster kan spana. Tänk er om vi hade inget vatten och sen vatten överallt. Det betyder att i typ 20 sekunder så skulle monster kunna spana på alla dessa block. Och sen i de kommande 20 sekunderna, då skulle inga monster kunna spana. Och det var ett 20 block ett exempel. Det här är mer än 20 block. Jag vet inte hur många block det är totalt, men ni förstår nog vad jag menar, tror jag. Och om jag skulle göra så att liksom, varför gör du inte bara vatten på alla, så skulle det vara väldigt svårt att starta mobfarmen som jag brukade starta den. Alltså, eller som, som jag startade den just nu liksom, genom två stycken pistons. För jag skulle också behöva sitta och aktivera varannan redstone-linje, och det skulle ta grymt mycket mer jobb. Och då skulle det också blivit väldigt krångligt. Så jag kände att det här är ett bra sätt. Och det var väldigt många också som skrev att, men på natten så är det ju inte, eller på natten så kommer det ju varje gång ändå. Och då är det ju igen så att vattnet, när den är av, så rör sig ju inte vattnet, vilket betyder att det ändå inte kommer ramla ner så många monster. De måste gå ner själva, vilket inte många gör. Och det där med ljuset var ju bara en extra grej, bara för att jag kunde göra det, bara för att det går att göra så. Så jag ville bara förklara det, eftersom att det var väldigt många som inte förstod och som skrev i kommentarerna och var ganska arga nästan på mig. Och bara, är du dum eller? Så skrev de. I alla fall, jag har också tagit bort golvet här, som att jag tänkt bygga om allt det här på något sätt. Jag funderar till och med på att flytta den här hissen så att vi kan använda det här som liksom, alltså så att de dör här nere istället. Det skulle vara så grymt bra att kunna göra det. Så vi får se om vi gör så eller inte. I alla fall, idag så ska jag börja med att hugga massa ved eller massa trä. Och då kan vi börja med att också faktiskt använda dessa grejer här uppe. Jag funderar på att göra typ... Alltså, jag måste ha ett sätt så att jag vet vart dessa träd ska vara, för att jag vill ha liksom exakta block. Så jag funderar på att göra sådana här fyra block så här runt. Och ha kanske... Ja, sea lanterns eller någonting i mitten. Även fast jag inte har så många. Men fundera på något annat. Kanske typ kolblock. Inte för att kolblock ser så bra ut, men... Man skulle också kunna ha slabs samtidigt. Vi ska se hur det ser ut. Och det betyder också att gräset inte försvinner, vilket betyder att gräset här i mitten skulle växa tillbaka snabbare. Så det här fungerar ju, antar jag. Eller? Ja, det första trädet jag får är det mest gigantiska trädet jag kan få. Typiskt. Ah, ja. I alla fall, jag ska farma massa träd nu. Åh, vilken fin soluppgång. Så ses vi om en stund. Så där, nu har vi ett tak fullt av träd. Och ni kan se att vi har två gigantiska träd här
Så vi kommer behöva sätta någonting över träden så att de inte blir allt för stora. Och man kan till och med se alla monster ramla ner här. Det trodde jag inte. Det är ganska coolt. I alla fall. När jag var uppe här så tänkte jag faktiskt på just vad vi ska göra med Monster Farmen. Vi vill ju inte ha, alltså den kommer inte se ut så här. Den kommer verkligen inte se ut som här. Vi kommer ha antagligen ett tak på den, en fin fasad. Det kanske till och med kommer se ut lite som ett hus. Jag är inte helt säker faktiskt. Vi får se. Vad jag tänkte nu dock när jag stod här och tittade på den var att vad som skulle vara så coolt är om vi faktiskt gör ett stort träd av den. Vilket kommer vara väldigt svårt och antagligen omöjligt typ. Men jag tror det skulle vara ganska coolt. Men jag tror inte riktigt det skulle passa in på något sätt. Och jag vet inte, jag tror inte det skulle bli bra i vilket fall. Så kanske coolt, men jag tror inte jag skulle kunna göra det så bra. Så vi kommer nog bara göra någon slags fasadgren då som vi hade tänkt innan. Vi får se hur det blir. Nu vet jag inte riktigt hur jag tar mig in här. Och nästan att jag ramlar ner där också. Vi får gå in här antar jag. Det blir bra. Sådär. Åh, en massa saker. Det är ganska viktigt alltså att jag plockar upp speciellt gunpowder. Eller ja, nej, nästan bara gunpowder. Resten kan nästan slängas, men ja, det var högljuddrömmar. Sådär, nu kan jag göra en till stack TNT. Om jag vill det. Kan jag lägga det här uppe antar jag. Sådär. Ja, jag ska fortsätta hugga ved här uppe. Jag har inte gjort det. Jag har inte huggit så mycket ved. Jag har bara fixat de här nu då. Så att vi har en trappa upp istället. Och så har vi gräs där uppe då. Eller ja, jord. Och det kommer växa tillbaks ganska snabbt också. Det tar inte långt så lång tid. Här ska det vara sån. Fast vi ska ner där så. Ja, i alla fall. Jag ska hugga lite mer trä. Sen kommer jag säkert tillbaks. Okej, så jag har huggit väldigt mycket trä nu. Ni kan se här att jag tror inte jag har haft så här mycket trä på 90GQ på väldigt länge. Jag har inte mycket oakwood, men jag har väldigt mycket dark oak. Och ja, inte så mycket spruce också. Men det är ändå ganska mycket. Så ja, jag tror till och med jag har lite där nere också. Så i alla fall, vi ska ta lite oak. Inte så mycket egentligen. Vi kommer inte behöva så här mycket. Men vi behöver göra några små grejer. Vi behöver trapdoors antagligen, med ganska mycket trapdoors. Ska vi använda spruce? Det kanske vi borde använda. Ja, vi har massor där redan så. Vi får se. Jag ska göra några oakwood stairs i alla fall. Jag tror jag vill använda oakwood faktiskt, men vi får se. Så där. Jag tror det är allt jag behöver. Har jag? Nej, jag har inga. Okej, okay, vi kan göra några oak. Och fences också då. Sådär. Så vi vill se vad jag tycker om mest. Här nere. Och jag har inte ens testat att göra trappan än. Så vi får se hur detta blir. Jag har inte liksom testat överhuvudtaget. Vi får se. Nej, vi har inte så mycket trä här. Men okej. Okay. Så planen är då att man ska direkt bara gå ut. Och vi behöver lite slabs. Så där. Man ska gå ut och det ska se ut lite som en balkong här typ. Och kan göra då någonting sånt här. Inte så stort ställe. Och jag antar att vi kör. Eller det kommer nog vara typ så här någonting då. Så vi kommer ha trä så här. Och sen jag antar att man går till höger. Så kommer det trappor med en gång. Fel. fel. Sluta. Hur ska vi ens? Vi får hoppa över hit. Så där då. Och så börjar vi gå ner hela vägen helt enkelt. Så vi kommer ha. Eller ja, där kommer vi ha en fence. Det kommer gå runt hela vägen så där. Och aha. Och ni förstår nog vad jag menar här nu då. Jag tror jag kommer använda oak bara typ. För jag tycker om det här i så här gruvor.
Jag tycker det passar bra. Och vi kanske då byter den här, eller åtminstone den här kommer vi nog byta till oak istället. Fast det kanske, jag kanske vill använda spruce bara för det alltså. Då kommer den bli så mörk dock. Okej, vi kan faktiskt testa båda. Vi sätter tillbaka det här för jag har inte riktigt bestämt mig än. Men vi kan testa båda. Vi kan göra en liten bit oak och en liten bit spruce. Och så får vi se vad vi tycker bäst om. Och det kommer bli riktigt jobbigt att placera alla de här på väg ner liksom. Det är mycket lättare på väg upp. Men på väg ner, det är lite svårare. Det är lite krångligt. Extremt krångligt faktiskt. Nej, nej. Oh shit. Ja, det var ju lite nära att jag drömmer ner och dog stenhårt. Okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt, jag klarar mig. Okej, okay, vi är på bright. Högsta brightness. Vi kommer antagligen också vilja ha stairs här under. Så vi kanske borde börja där nere egentligen. Jag funderar också på att göra, jag ska förklara vad jag funderar på, men när vi kommer lite längre fram. Då kan vi fortsätta här. Oj. Och sen här på kanterna kommer vi behöva väldigt mycket. Men hallå. Det var väldigt mycket sten eller trä upp. Dit, nej, upp hit. Sådär. Aha. Sådär och sedan till där då. Ja, det här är krångligt att börja härifrån. Men ni förstår lite tanken. Och så ska det gå hela vägen ner. Och sen så kommer vi antagligen göra så att vi har ett sätt att bara hoppa raka vägen ner i mitten här. Antagligen har vi någonting som går hela vägen ner. Jag tänkte faktiskt ha en beacon där nere. Det skulle nog vara ganska bra att ha en beacon där. För då kommer man kunna, den kommer liksom fungera här uppe också. Den fungerar ju hur högt upp som helst. Så att ha en beacon där nere skulle vara perfekt liksom. Det skulle fungera där nere då. Och det skulle fungera, ja, hela vägen upp hit till den. Så det skulle vara ganska bra. Men ja, i alla fall, jag tänker fortsätta jobba lite här och försöka visa lite mer vad jag menar, så att man faktiskt förstår lite bättre. Och jag ska testa spruce wood fast på en annan del, så får vi se hur det blir. Okej, okay, så jag har gjort en liten bit här nu och jag tror inte att jag vill ha den här pelaren här, men jag tycker om det här. Jag är lite osäker på just staketen under trappen där. Vi kan ta en bättre titt. Ska vi hoppa ner där? Ja, det kan vi göra. Aj. Väldigt mörkt här, men ja, ni kan se här under nu då. Vi kommer antagligen lägga trappor under där också när vi orkar göra det, men det är inte det viktiga just nu. Så ja, men jag är ganska nöjd i alla fall. Jag funderar på att göra så att den går ner liksom på dessa sidor och sen på den här sidan, alltså just den här sidan hela vägen ner, så är det platt där. Kanske man faktiskt kan göra någonting där på väggen. Fundera på att göra det i alla fall. Och det kommer också se bättre ut när vi, alltså när det kommer vara mer trappor ner på dessa kanter som vi kan se där uppifrån än, för det kommer bara vara platt på den här sidan. Ni kanske inte förstår vad jag menar. Jag kanske är dålig på att förklara, det är standard. Men ja, i alla fall, aj, är man nästan ner. Så jag tror jag ska ta bort den här pelaren i alla fall. Och där, den ska bort. Men jag funderar på att kanske ha fence posts ändå på dessa. Alltså jag tänkte då att man ska ha pelare då hela vägen ner i dessa fyra hörnen. Det kanske man borde ha ändå, jag vet inte riktigt. Det kanske ser bra ut när man faktiskt fortsätter den här vägen, men det här ser inte så bra ut tycker jag inte. Det ser lite, och tänker att det är en pelare som går därifrån upp i taket där också. Det känns som att det kommer vara för mycket då. Och nej, jag tycker inte om den tror jag. Så får jag så här. Jag gjorde också så här så det blir lite större kanter. Jag tycker om det mer än när det var lite så trångt liksom. Så jag gjorde så. Och vi ska ta bort den här. Och anledningen till att jag gör det här, många kanske tycker att varför gör du så här? Du kan bara göra en hiss eller någonting. Men jag gör det mest för att det ska se bra ut. Alltså nästan bara för att det ska se bra ut. Det kommer ju vara skit. Jag blir klättra upp för den här, eller gå upp för hela den här trappen liksom varenda gång. Men jag tror det kommer se bra ut. Det är det som är huvudsaken just nu.
Så det är därför jag gör det här. Ska bara täcka upp allt det här, för det var rätt mycket. Så där. Hoppa, så missar jag. Dang it, de måste upp här igen också. Åh, jädrar vad nära att jag ramlar ner. Okej, nu är det lugnt. Det är lugnt, det är lugnt. Jag vill faktiskt gå och titta om jag har... Åh nej, nu kan vi inte placera den här. Nu är det krångligt. Vänta, jag löser. Vänta, vi kan ändå placera den. Jo, där under. Där underifrån, sådär. Så där. Okej. Jag vill ändå gå och titta om jag har iron block. Jag tror inte jag har tillräckligt med iron block. Jag vet att jag har en beacon, men jag tror inte att jag har tillräckligt med iron block för att varför har jag den här sen? För att göra en hel beacon liksom med som kan ha två effekter igång samtidigt. Jag ska gå och titta här. Jag tror jag är ganska dåligt med iron efter monsterfarmen. Vi kan titta. Så nej, det är här borta, ja. Här borta är det. Åh, kom igen nu. Nej, vi har typ ingenting. Åh nej. Inte bra alls. Ha, vart skulle jag lagt min beacon? Där är den. Okej, okay, vi kan gå och titta här borta också om jag har någonting. Jag har för mig att jag har mer. Här har jag 14 block. Det var inte alls mycket. Jag har ingenting här. Nej du. Här har vi en till beacon till och med. Men nej, som ni kan se så har vi inte mycket järn. Så det är lite illa. Vi ska faktiskt gå och titta om det finns någonting vid sot också. För ni som fortfarande undrar varför jag inte gör någonting vid sot längre med Simon. Så är det fortfarande att han bara inte känner för det. Om ni följer Simon på hans kanal så vet ni ju. Men om ni av någon anledning inte har sett hans senaste video där han förklarar varför det inte har kommit några videor överhuvudtaget, så är det så här, ja, du kan ju gå och titta på den. Men det är liksom, han har tröttnat helt enkelt och vill fokusera mer på skolan, vilket jag hade exakt samma grej förra året vid den här tiden. Så det är jobbigt ibland alltså. Vi har inte mycket här heller. Jag vet typ ingenting här. Så, ja, det är mindre bra. Jag antar att vi kan köpa järn av Marcus eftersom att han har en järnfarm. Så borde inte det vara ett så stort problem. Om ni vet vad det kostar så jag slipper gå dit, skriv i kommentarerna. Men ja, jag tror, nej, det finns inget här nere heller. Så nej, vi är ganska dåligt med iron alltså. Där nere har vi en beacon bara. Så det är ju bra. Eller ja, vi har ju iron där nere också. Men jag vill ju inte ta den direkt. Det skulle vara ganska dumt att bara sno den. Det är järnet där nere. Bara för att vi inte är här så behöver vi inte sno saker, menar jag. Så, ja, i alla fall. Vi ska gå tillbaka, så jag borde lämna dessa svärd också. Herregud, vilket galet svärd det här är som jag håller i. Titta. Att jag hade ingen aning. Och så har jag namntaggat en svärd från sword. Och istället för att byta till svenska i Minecraft, vilket ser sjukt fult ut, så bara jag gav det namn istället som är svärd. Värt. Väldigt värt. Okej. Okay. Vi är tillbaks. Vi är väldigt mycket tillbaks. Så ja, jag funderar också. Jag tror jag vill göra någon sorts öppning här också. Möjligtvis istället för bara ha en dörr så ramlar jag ner. Standard. Men ja, i alla fall. Vi kommer inte kunna lägga. Jag ramlar ner hela tiden här alltså. Det är sjukt. Men tanken är då att man kan ha en beacon. Varför lämnar jag ifrån mig beacon för? Varför? Men då har man en beacon här. Aj, hallå, bort. Okej, okay. Man har en beacon här. Den går raka vägen upp i taket där. Och man skulle också då kunna ha fence post i mitten. Vilket betyder att jag skulle kunna hoppa in i fence posten och ramla raka vägen ner. Och så har man en liten vattenpöl här så att man inte tar någon skada. Och så har man det som ett sätt att liksom ta sig ner i den här stora gruvan. Så ja, i alla fall. Den här videon kommer att vara slut här, för jag måste dra och göra läxor. För nu jädrar har jag mycket att göra. Men ja,
Lämna en kommentar om ni känner för det. Och ja, jag antar att vi ses i nästa video. Glöm inte att gilla videon, som jag sa i början. Så ses vi i nästa video. Hej då.